Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Aktiesnack med Börsplus. Det här är Jocke Bornold och med mig har jag garanten för kvalitet och intellektuell spänst, Peter Benson. Tack så mycket, Jocke. Idag ska vi prata om två bolag. Vilka är det? Ja, det blir en finansiell thriller i två delar med först Danske Bank och sedan Cinnober. Så att, häng med på den. Då börjar vi med en riktig rysare faktiskt. Danske Bank. En dansk skräckis. Ja. Du... Lars von Trier hade inte kunnat gjort det bättre. Nej, det vore kul. En finance fiction med Lars von Trier om Danske Banks äventyr i Estland. Ja, usch. Ja. Men ska vi dra bakgrunden eller känner alla till den? Eller? Är ni med på det? Vi drar bakgrunden snabbt. Ja. Det började en mörk och stormig natt 2007 tror jag. Mm. När de köpte Sampo Banks verksamhet i Baltikum av Sampo då, och Nalle Wahlroos för den som känner till sånt. Och så visade det sig att det här var ju ett riktigt jäkla råttbo. Ja. Och möjligen att danskarna har gjort det ännu råttigare, va? Så de har hållit på att flytta runt skumma pengar från skumma kunder i det här lilla estniska dotterbolaget mellan 2007 och 2015, va? Och vi vet att de hade tidiga indikationer på att det här var inte riktigt kosher. Det var enormt stora volymer för att vara den här lilla enheten. De hade en lönsamhet på 400%. Mm. Man brukar prata om en bra bank kanske har 15% lönsamhet. Hade de 400%. Så att den liksom, man behöver inte vara konspiratoriker för att tänka att det är något märkligt med den här verksamheten. Och sen har det här börjat liksom brisera nu i lite slow motion under våren och sommaren. Ja. Och vuxit och blivit... Och vuxit, exakt. Det här varet har börjat rinna ut och det ser riktigt risigt ut alltså. Men inte första gången som en väldigt lönsam del i en bank får växa sig alldeles för stor. Nej. Innan någon drar i nödbromsen. Nej. Och drar, vänta här nu. Ja, men här har det då tagit nästan 10 år. Ja. Och mer än 10 år från att det började till att vi får reda på det. Just det. Vilket ju är graverande. Mm. Så... Har fått stora konsekvenser. Borgen, vdn. Borgen, precis. Inte Arne, vad heter han nu igen? Thomas. Borgen, han är norrman. Nick Borgen. Nick Borgens okänd bror. Nej, det är inte. Uh-huh. Nej, men han fick avgå. Och det är ju lite synd, tror jag. För jag tror han är egentligen ganska bra, faktiskt. De man pratar med på Danske Bank. Uh-huh. Jag tyckte att han var en bra chef. Ja, uh-huh. Men det där är ju tyvärr ofta så att folk kan vara väldigt bra men sen har de gjort någonting dumt eller tvärtom. Då får man stå för det. Så här, jag tror att det var helt oundvikligt. Han var chef för den här utlandsdelen. Svårt att komma ifrån ansvaret. Och jag är ju förvånad att det dröjt så länge. Nu presenterade man den här utredningen i häromdagen. Ja. Som banken själv hade beställt av en advokatfirma. Där man liksom friar ledningen från ansvar. Mm. Och frågan är om det är så smart på sikt. Nej. Skulle man tänka som en bankaktieägare? Och jag kanske ska säga det, jag har faktiskt lite aktier i Danske Bank och haft det jättelänge så att var inte köpt och inte sålt på flera år. Men så här, för bankaktieägarna hade det kanske varit liksom skönare om det var så att det här var brottsliga handlingar isolerat till vissa personer. Ja. Men nu pratar man istället om liksom, det är liksom oklart var ansvaret ligger och då ligger det nära till hans att tänka att sådana här myndigheter kommer tycka att ansvaret ligger hos banken. Just det. Och då kommer banken kanske få sådana här multimonsterböter från USA och EU och Danmark kanske. Ja, för här kikar vi ju på aktier. Yes. Och vad ska vi tro om Danske Bank-aktien då? Är den lockande billig? Ja, man kan ju lätt tro det. Om man tittar in på Shareville till exempel så ser man att aktien har rasat 30% på något år här. Hög direktavkastning om de håller utdelningen och ett ensiffrigt P-tal, P8, någonting. So far so good. Men problemet är att det kommer ju komma in jättemycket böter här någonstans, antagligen. Mm. Och massa andra bekymmer. Ja. Vi på SVD Börsplus skissade på det här. Och är ju ute på extremt djupt vatten här, ska jag säga. Ja. För, det är väldigt svårt att veta vart det här tar vägen. Det är väldigt svårt att veta hur stora sådana här böter kan bli. Jag menar, från finanskrisen så hade vi bötesbelopp på liksom 10, 15, 20 miljarder dollar till de här förövarna, de här bankerna.
Och det var amerikanska myndigheter som utdömde de här grejerna. Och Deutsche Bank, för den minnesgode, de var ju nära att gå i putten för kanske var det 2 år sedan, eller 1 år sedan. Mm. Det var kanske bara var 2 år sedan kanske. Ja. För då var det också böter på tapeten, och de böterna skulle vara så stora så det skulle fälla hela banken. Så blev det inte riktigt fullt så illa, men jag tror att det är en repris på Deutsche Bank vi kommer se. Mm. Faktiskt. Att bötesdiskussionen kommer bli så allvarlig att man ifrågasätter hela bygget här. Så man kommer så stora böter att man skulle kunna tänka sig en ny emission? Ja, jag tror det. Mm. Jag tror det. Och det kan också vara så här som det ofta är med bankkriser, att i efterhand så kostar det inte lika mycket som vi tror när det är som värst. Men en bank måste alltid uppfattas som stark. Ja. De kan inte ha råd att vara liksom, så att säga, svaga och ner för räkning i 1 år eller 2 år medan vi så att säga, väntar på ett utfall. Utan de måste vara starka varje dag, för de finansierar sig hela tiden i kapitalmarknaden. Så då kanske de måste göra en rätt stor ny emission bara för att liksom visa på styrka. Mm. Problemet är ju då att, och det var det som hände med Deutsche Bank, att just ju mer pengar de har, desto mer pengar vill amerikanerna ta av dem. Just det. Och då blir det liksom en spiral där. Ja. Men jag skulle inte få honom om de ställer in utdelningen, gör en jättestor reservering och aviserar någon slags ny emission. Mm. Som kanske, och den tror jag att de klarar. Ja. Det här är en jättestor bank. Den är inte jättelångt ifrån Nordea. I size, faktiskt, i storlek. Nej. Så att det här är en jättebank. Den är mycket större än de svenska bankerna. Utom Nordea då, precis. Utom Nordea. Och klart viktigaste banker i Danmark och ett av de viktigaste företagen i Danmark. Så att banken skulle gå under, det är uteslutet. Ja. Däremot är frågan hur mycket pengar ägarna måste stoppa in innan det här är klart. Och det kan vara mellan 0 och väldigt mycket. Ja. Vill du ha en siffra? Ja. Det har ju snackats om 200 miljarder dollar i skumma betalningar här. Just det. Euro förresten. 200 miljarder euro. Ja. Alltså 2000 miljarder kronor. Vi tittade på några tidigare sådana här case, och då hittade vi något exempel som vi tyckte var lite halvlikt. Då åkte banken på 6% av betalningsbeloppet i böter. Okej. Okay. Det är väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar. Ja. Men, och det skulle för Danske Bank då bli då, håll i nu, 90 miljarder danska kronor. Okej. Okay. Mm. Alltså 12 miljarder euro. Det är väldigt mycket pengar. Det är väldigt mycket pengar. Ja. Och börsvärdet är någonstans strax över 100. Ja. Lite mer, 120 kanske, någonting sånt där. Så mycket nyemission kommer de inte behöva, och så mycket kanske inte blir i slutändan. Men jag skulle inte förvåna mig om liksom, den här storleksordningen av siffror börjar florera. Även hälften av 90 skulle vara väldigt mycket pengar. Hittills har det pratats om så här 5 miljarder kanske. Ja. Och jag tror det kommer vara många tiotals vi pratar om innan det här är klart. Är det klart? Tror du att har vi sett allt? Ja, det är två frågor. Det är två frågor. Dels de här pengarna har tagit vägen och så vidare. Dels hur många fler ruttna lik kommer vi hitta i garderoberna? Ja. Det är den ena frågan. Och där kan man väl möjligen hoppas på att de läskigaste likdelarna har trillat ut nu. Mm. Men det vet vi ju inte. Nej. Danske Bank verkar sköta det här så konstigt att man liksom varit så sen på bollen och sådär. Så att det kan ju trilla ut ännu äckligare saker. Men låt oss anta att det inte trillar ut fler lik i garderoberna. Då blir nästa fråga hur den här då, så att säga, förhandlingen med myndigheterna går. Ja. Kring hur stor bötesbeloppet ska bli. Just det. Och det kommer hålla på i säkert 1-2 år, ingen aning. Ja, det lär ta tid. Det lär ta tid. Jag antar att det lutar åt att det inte är köpläge då, eller? Nej, jag tror inte det, tyvärr. Nej. Jag är som sagt aktieägare, men jag tror inte att det är köpläge. Vi har någon slags vänta och se hållning till det här. Man ska inte sälja på de här nivåerna heller, tror jag. Men jag ser inte... Osäkerheten stor. Ja, nu handlas banken till 1 gånger eget kapital. Ja. Och det är lågt för att vara en nordisk kvalitetsbank. Mm. Swedbank och sådana här handlas ju mycket högre, kanske på 1,5 upp till 2,0. Liksom. Men det är inte lågt för en europeisk bank. Nej. Och det är inte lågt för en bank i kris. Nej. Och sen så då har vi inte heller tagit hänsyn till en reservering. Nej. Kommer en reservering så kommer ju egen kapitalet urholkas, och då blir ju värderingen högre då synbarligen. Just det. Så att, ja. Danske Bank, en riktig rysare. En riktig rysare, men spännande att följa. Företrädesvis från sidlinjen. Mm-hmm. Eller för den spekulativa. All right, vi hoppar in på nästa, och det är
Sinober, betydligt mindre än Danske Bank som vi snackade om tidigare. Mycket mindre. Men likväl ganska spännande. Ja, fast på ett helt annat sätt kan man väl säga. Ja. Om vi ska hitta en sån här tv-brygga, ska vi göra det? Ja, det gör vi. Kör. Så kan man tänka sig att Danske Bank och alla banker, de har jättestora behov av rapportering och att följa alla regler och nya regler med MiFID och såna här saker. Och det är en av Sinobers business. Det här är ett mjukvaruföretag inom finansiell mjukvara för ursprungligen börser, clearinghus, men numera även banker och mäklarfirmor. Just det. Så man har en ny stor business i London kring MiFID 2, rapporteringssystem där. Just det. Som heter Trade Express. Mm. Hoppas jag säger rätt nu, eller Trade Echo, förlåt. Okay, ja. Och sen, men kärnan i Sinober, det som har hållit på med i 20 års tid, det här är ett gäng avhoppare från OMX, teknikdel. Det är börssystem, alltså det du handlar i. Inte i Stockholm just, för där har ju Nasdaq en stark ställning. Kan man men de drev bland annat, satt de i Burgundy som fanns förr i tiden, om någon kommer ihåg det. Ja, exakt. Alltså det var deras system. Det var deras system. Och sen så har de sålt jättefin kundlista i Tokyo-börsen, Rio de Janeiro-börsen, massa andra börser i Asien. Och liksom gjort en kanonresa över 20 års tid här. Har kanske New York Stock Exchange som kund på något håll? Ja, American Stock Exchange tror jag finns något som heter. Det finns ju jättemycket sådana här energibörser, derivatbörser, råvarubörser, massa sådana här saker som man inte har pratar om varje dag kanske. Mm. Men de ska ha system och ganska ofta har Sinober vunnit de här upphandlingarna. Men de senaste åren har det varit lite tungt för dem. För de har gett sig in på en massa nya saker, de har gett sig in på nya produktgrupper, nya kundgrupper. Samtidigt som börs- och clearinghusbusinessen, kärnan, har haft det liksom lite tyngre. Det har inte varit så mycket nya stororders ute till upphandling. Och man har dragit på med kostnader så det bara sjunger om det. Just det. Så om man tittar in på Shareville till exempel så kan man se att sista 3 åren så har den här aktien gått 300%. Oj. Det är ganska bra. Mm. Och det är ungefär då de noterades. Men sista året så har det ju gått jättedåligt. Ja. Från det här har varit en riktig favorit hos många. Ja, absolut. Och det ska jag säga också. Jag har ju aktieägare i det här bolaget. Jag har varit det faktiskt i nästan 10 år snart. Ja. Och det har varit en kanonresa, men det har varit tungt de sista åren. För att man har haft ett antal liksom lottsedlar, nya satsningar som man har hoppats ska lyfta. Och de har inte lyft, samtidigt som kostnaderna för det har gjort att man har gått från vinst till förlust. Kassan börjar se lite skral ut och ledningen har varit ifrågasatt i olika dimensioner. Till den grad att man faktiskt har avsatt vd, va? Ja, de hade en vd under lång tid som heter Veronica Augustsson som jag länge gillade och tyckte jättemycket om och jag tror är duktig. Mm. Men hennes mandat var ganska mycket att gasa och bygga och satsa. Ja. Och sen när de här affärerna inte materialiserade sig i nya intäkter så var man tvungen att spara pengar och styra upp mycket mer så här nitty-gritty finans. Just det. Så då tog man in en ny finanschef som nu har blivit vd, som heter Peter Lenardos. Mm. Som kör lite tajtare tyglar. Ja. Men det var inte det vi skulle prata om. Nej. Det har kommit ett bud. Det har kommit ett bud. Ja. Du är ju en gammal Nasdaq-kran. Ja, det är jag faktiskt. Det är ni som ska köpa. Ja. Eller de. Nasdaq ska köpa. Nasdaq har lagt ett bud på Sinober och vill ta tillbaka det till moderskeppet. Mm. Nasdaq Technology är ju gamla OMX till stor del faktiskt. Ja. OMX Technology, och det är där Sinober har sitt ursprung. Ja. Och de är ju, Nasdaq är ju en av Sinobers huvudkonkurrenter. Ja. Och vice versa, på börssidan. På många sidor. Och då är frågan, varför vill Nasdaq köpa det här? Ja, det är klart, det finns säkert en hel del teknik där som man vill få in. Och så kanske man vill bli av med en konkurrent också. Ja. Och Sinober har ju, även om det inte syns så jättemycket intäkterna än så länge, så har man ju jättemånga då, långt gångna spår och nya produkter inom där man säljer till banker och mäklarfirmor. Ja. Och det är ett område som Nasdaq vill in på. Absolut. För att man vill det. Ja. Och då passar Sinober rätt bra. Här har vi en bild. Ja. På Nils Robert, det heter den här ungdomen. Mm. Som är grundare. Eller huvudägare. Och en av grundarna. Just det. Och han har sagt att han ska ta Nasdaq-budet. Ja. Han ämnar ta det. Ja. Som det heter. Mm. Men många andra tycker att det är otroligt snålt. 75 kronor. Vad tycker du då? Ska man acceptera det här? Eller? Som aktieägare så vill man ju alltid ha mer. Men jag kommer acceptera det där. Om det inte dyker upp något bättre. Mm.
Nasdaq har 3 månader på sig här nu för att kolla av mot konkurrensverk och annat. Under tiden så kommer Lazard, som är en sån här investmentbank, fara runt världen och leta upp andra budgivare. Okej. Och det finns ju en ägargrupp kring ett gäng typ daytraders. Just det. David Zetterlund och kompani, som har 11% i Cinnober. Det är aktier för nästan 200 miljoner kronor som de har. Och de tänker säga nej, säger de. Ja. Och jag tror inte på det alls. Nej. Därför att de har uppenbarligen mycket pengar, men 200 miljoner är mycket, det är också mycket även för dem. Ja. Och att låsa in dem i flera år i någon slags fight med Nasdaq. Just det. Det tror jag är osannolikt. Ja. Att de vill det, att de prioriterar det så att säga. Det är bättre för dem att jobba med pengarna aktivt än att liksom... Förlossa kapitalet. Är det inte bättre att sälja då när man kan få lite mer för... Just det, aktien står 80 kronor nu. Och budnivån är 75. Och det snackas om att de måste höja det till 87 för att det var en nivå där man gjorde en ny emission för ett tag sedan. Ja. Vi får väl se. Yes. Jag kan inte bedöma det. Vi har haft köpråd på Cinnober. Vi har skrivit mycket om det på SvD Börs Plus. Ja. Till och från, och liksom, genom vått och torrt och vin och vatten. Men vi har nog släppt vårt köpråd här nu. För att runt 80 kronor så det är klart man kan hoppas på 88 kronor. Ja. Det är 10% upp. Men det kan också vara så att du får nöja dig med 75. Just det. Och worst case tror jag skulle vara att det föll. Ja. Det finns ju det här skräckcaset Tradeable, kommer du ihåg det? Just det. Just det. Kommer du ihåg vad det gick ut på? Nej, men det var någon som... nej, vi drar det. Det var ju också ett sån här avancerat teknikbolag med höga förväntningar och inte så mycket vinster. Ja. Där grundarna bestämde sig för att sälja till AOL. Alltså America Online, stort amerikanskt bolag. Just det. Samma. Och då var det en massa institutioner, Alecta tror jag det var, och massa andra, någon AP-fond, som sa att det här är för snålt, vi säger nej, och bråkade. Och så föll budet. Och sen dess så tror jag någonting annat har fallit också, nämligen Tradables börskurs. Just det. Jag tror den är 99% kanske, ja, sen dess. Så att när grundare i sådana här tekniktunga bolag, där det är mycket framtidsförväntningar, när de känner att det är dags att kliva av... Då är det nog... Att några slipsnissar och Stureplan säger att det är för lågt, jag vet inte. Nej, jag ska tyvärr säga en sak till. Och det är från Nasdaqs sida är det så här att det finns ju säkert teknologi man vill ha, ja, nya kundgrupper. Men den stora bulken gamla kunder här behöver ju nödvändigtvis inte vara så positiva, nej, till att Nasdaq köper dem. De, nej, har valt Cinnober av en anledning. De har gjort ett aktivt val att inte ha Nasdaq. Exakt. Mm. Och nu kommer man in där ändå och de kommer sannolikt vilja bryta loss det, tror jag. Det är inte helt säkert att man vill bli kvar under ett Nasdaq-paraply. Därför att Nasdaq Technology, Nasdaq Stock Exchange eller Trading, som den, Nasdaq Trading som den delen heter, är det klart, det är superkänsligt för många. Mm. Och man vill inte ha den kopplingen, helt enkelt. Ja, läskigt. Så att det finns rätt mycket intäkter för Nasdaq att förlora när man köper. Och det räknar man ju med förstås. Ja. Det är jag övertygad om, det vet man om, att det är så. Så att det i sig gör att Nasdaq nog inte är beredd att gå så högt heller. Nej. För det här. Ja, det där är läskigt läge. Jag tänker... det är ett läskigt läge. Ja. Jag hade nog tagit pengarna. Sålt över börsen, ja, eller väntat in? Nej, hade det varit jag så hade jag... Jag är inte aktieägare i Cinnober, men jag hade nog tyckt att de där 80 kronorna var ganska attraktiva. Ja. Mm, jag förstår det. Jag kan ha respekt för det. Jag tänker lite på Haldex också. Apropå det här, när två konkurrenter... Just det. Konkurrenter ger sig in och köper in sig och sen så av olika skäl så faller budet. Mm. Och då ligger konkurrenterna kvar i stora aktieägare. Det är stor osäkerhet. Man är i en slags dödläge. Man har tappat massa folk under tiden. Ja. Jättefarligt. För ja, det är farligt. Och det här får inte ut på tiden heller. Därför att då blir ju Cinnober en förlorare. För här kan det ju vara förhandlingar som pågår kring... Upphandlingar. Upphandlingar, ja, uppgraderingar. Ja. Allting som kanske, ja, man väntar med för att se, ja, vad det handlar. Ja, det här var inte så muntert. Nej, det var inte så muntert. Men ett fint bolag. Jag tror de är väldigt duktiga. Ja. Det är vad vi alltid hörde på Nasdaq, är att Cinnober är bra. Ja. Och jag tycker att ett sista medskick innan vi stänger den här butiken, det tycker jag är det här att det faktiskt finns fog för att en viss typ av bolag ska värderas rätt högt. Ja. De ska inte värderas på liksom 10 eller 20 gånger den vinst de visar nu, utan det finns ett teknikvärde, en marknadsposition, det finns något strategiskt i det här som vida överstiger vinsterna vi ser här och nu. Och det ser vi ju hela tiden, att den där typen av bolag kan bli uppköpta till en mycket högre värdering än vad så att säga konservativa, ja, traditionella värderingar, absolut, pekar på. Absolut. Så att det är en liten medskick, tycker jag. En minrysare, men spännande. Cinnober. Mm, bra.
här var Aktiesnack med Börsplus. Och vad är då Börsplus i Aktiesnack? Vill man veta mer om de här två bolagen bland annat, så kan man ju hitta betydligt mer information någonstans. Ja, absolut. Börsplus skriver hundratals analyser varje år som går till våra prenumeranter. Och som Nordnet-kund så får man ett bra pris om man går in på nordnet.se/börsplus. Eller om man är private banking-kund, då får man halva priset. Om man mejlar privatebanking@nordnet.se. All right. Då får man veta väldigt mycket om hundratals börsbolag varje år. Till exempel Cinnober och Danske Bank. Ja, kul att ni lyssnar. Ja. Fortsätt, följ oss, skriv kommentarer. Just det. Prenumerera, allt man kan göra. Så hörs vi snart igen.